Hej allihopa, välkomna tillbaka till en ny video här på min YouTube-kanal. En välkomna till en ny dag på min YouTube-kanal. Ja, jag hoppas ni har sovit gott i natt. Ja, jag har gjort. Och ni undrar vilket rum det är. Så är det Alex rum jag sitter nu inne i. Så ja. Det här är min säng som ni ser. Ja, ser ut så här. Ja, ungefär. Yes. Ja, jag hoppas ni har sovit gott i natt. Jag har gjort senaste många godmorgon-videos. Så hade jag där uppe sitt poster och rockhopper-bilder. Yes. Ja, men då får jag tacka för ni som tittar på videon. Gilla, kommentera, prenumerera, på din klart det. Ni ser ni aldrig i nästa video. Se om det kommer några videos utomhus. Ja, vi får se. Hej då. Och jag säger en sak till. Det är riktigt varmt, ja. Ja, det var det. Hej då.